1359, bestäm den funktion f av x är lika med kx plus m för vilken gäller f av negativ 2 är lika med 5 och f av 4 är lika med negativ 1. Så det betyder att det har x, negativ 2 och sen y som är 5. 4 som är x och negativ 1 som är y. Så när man har två punkter så kan man räkna k-värde och sen m-värde efter det. Så vi kan börja med räkna k-värde. Vi kan ta den här färgen. Jag skriver de koordinaterna, alltså negativ 2 och 5. Och sen den andra är det 4 och negativ 1. Så har jag k är lika med. Börjar med 5, så 5 minus negativ 1 dividerat med negativ 2 minus 4. Så har vi 6 dividerat på negativ 6. Så har vi negativ 1. Så har vi k-värde som är negativ 1. Så har vi funktion f av x är lika med kx plus m. Jag kan använda en av dessa. Och det enklaste använder jag. Så jag kan använda den här. Jag tycker att det är enklare. Så har jag f av x. F av 4. Står här. F av 4 som är negativ 1. Så negativ 1 är min. Just nu här. Så har vi negativ 1. Är lika med negativ 1 som är k. Här är den. Multiplicerar med x är 4 plus m. Så har vi negativ 4 plus m. Negativ 1 där. Så har vi plus 4 där. Motsatsen. Plus 4 där. Kan bara sudda bort den. Så. Så har vi den här 0, så har vi m är lika med 3. Nu är vi klara. Så f av x, vad är k? Negativ 1, x, så vi behöver inte skriva 1, så negativ x. Plus m, det är positiv 3. Plus 3. I eran står så här, f av x. De vill inte ha negativ där. Så de tog den här först. Alltså positiv 3 i er bok. Minus x. Det är både rätta. Det är bara finare att skriva på det här sättet. Men om ni har skrivit, om det jag är en lärare, ni har skrivit på det här sättet. Det är inget fel på det.